frälsaren har anlänt så är det säkert många som ser honom, Gunnar Persson, som idag leder den första träningen med Rögle sedan det blev klart att han tar över efter Peter Johansson och Björn Hellqvist. Och visst syns det att det är en ny tränare på isen, det är klara direktiv och det är helt nya övningar från det att man är van att se här inne i Lindab Arena. Vi ska ta ett snack med Gunnar Persson själv och höra vad han tyckte efter premiärträningen. En helt ny ishall och ganska många nya spelare jämfört med när du var här senast. Vad är det egentligen som du känner igen? Ja, jag ligger på samma ställe i ishallen så jag hittar ju hit och känner igen många ansikten runt om också. Och har ju mycket vänner här så jag känner mig trygg här. Jag vet att ni två är anhängare av det här tränarbytet, men att det skulle kommit något tidigare, sa du innan. Ja, jag tycker det att det skulle ha kommit senast, i alla fall vid julatiden efter uppehållet efter jul. Där. Är Gunnar Persson rätt tränare då? Ja, jag tycker att Gunnar Persson, vi har erfarenhet från hans jobb här tidigare. Och han och Roger Melin tycker jag har varit de två bästa tränare vi har haft tidigare. Tränarna i år med Peter och Hellqvist, de har ju gjort ett bra jobb också. Men vi kände nog att det behövdes någonting som hände nu. Och detta känns helt rätt att Gunnar Persson kom hit nu. Rätt läge tycker jag. Vad blir den största skillnaden för er spelare med Gunnar Persson vid rodret? Det är ju en ny man som kommer in med nya idéer, en ny frisk fläkt och ställer krav på oss. Jag tror han kommer ställa oerhörda krav på oss, men ändå rättvisa. Så att, det tror jag blir en stor förändring. Du har jobbat med Gunnar tidigare, beskriver honom som hockeytränare. I alla fall när jag hade han sist så var han lugn och harmonisk. Han var väldigt mån om alla ska vara bra. Alla ska dra sitt stå till stacken, vare sig du spelar en minut eller du spelar 20 minuter. Det var han fantastiskt bra på när jag jobbade med han sist. Han verkar rätt lugn fortfarande. Han verkar väldigt lugn. Han har jobbat på sin engelska och den var faktiskt förträfflig idag när han höll tal på engelska idag. Du kommer in i ett läge där du bland många fans är som en frälsare och det är ett speciellt läge du kommer in. Rädda kvar klubben i elitserien. Hur går dina tankar inför det här uppdraget? Att jag ska ge 100% och känner en otrolig utmaning och spänning i det här. Det är bara jag som är ny. Så jag behöver ju hjälp naturligtvis. Och jag kommer ju hjälpa killarna, men jag kommer ta yttersta ansvaret för att det här ska fungera. Men som sagt, det är ingenting man gör själv, utan det handlar om att man hjälps åt och samarbetar. Då går det bra.